Ja, då står vi här i Visby ishall. Åkers Hockey har precis klarat av premiären i Division 1. Och det har varit förlust med 2-1 mot Visby, Roma. Står här med lagkapten Stefan Eriksson. Din syn på matchen? En riktigt bra bortamatch i 60 minuter. Vi krigar vad som går, men vi orkar inte hela vägen, tyvärr. Vi har för dålig trafik på kassen, vilket gör deras målvakt riktigt bra. Och det är lite stolpe ut för oss idag, men det är bara att ta nya tag. Det är 26 matcher kvar. Ja, jag sa i alla fall, vi pratade om där uppe, att efter första perioden så hade det inte känts orättvist om ni hade fått både 2-3 mål nästan. Ni ledde med 1-0 efter första. Ja, jo, det är klart, men fan, vi måste trycka dit puckarna också. Det går inte bara att vara värd mål hela tiden, utan vi måste trycka dit dem, och tyvärr gjorde vi inte det då. Och då blir det så här. Men det är som sagt, det är en bra laginsats och många jobbar och sliter, och så är det. Finns det någon som du tycker ska lyftas fram extra en sån här dag? Jag tycker Hansson gör det bra i kassen. Han får lite dålig hjälp många gånger, men han gör riktigt bra. Sen tycker jag även att Jonathan Persson visar att han är skicklig på att hålla i puck och bra spelsinne. Så att det är framförallt dem en sån här match, tycker jag. Ja, och vad händer nu härnäst? Det är snart match igen. Ja, precis. Upp och käka på hotellet nu, tar det lugnt, och sen åker båten klockan 7 imorgon bitti. Så det är bara hem och sen vila lördag, och sen kör vi lite värmning, och sen är det värmde borta på söndag. Så det är bara gå för 3 nya pinnar istället. Ja, då hoppas att det blir 3 poäng då. Man ska lycka till. Det ska det bli. Tack.